Välkommen bästa friidrottsvänner till årets upplaga av Botnia Games i Botniahallen i Korsholm. Tervetuloa kaikki yleisurheilun ystävät seuraavaan tämän vuoden Botnia Gamesia Botniahallissa Mustasaaressa. Första grenen vi ska följa med är diskuskastning och här är det Emma Rintamäki som är i turen ensimmäisenä sitten vuorossa on kiekonheitossa Emma Rintamäki ja hänen toinen heittonsa 42-76 42-76. Heti perään sitten vuorossa on Tanja Komulainen, joka heittää tässä kolmannen heittonsa ja tämä on hänen parhaansa 49-39 ja se oikeuttaa lopputuloksissa toiseen sijaan. Med det här kastet på 49-39 blir hon tvåa i tävlingen. Vi går över till herrtävlingen där Pyry Niskala är i turen och vi ska se hans segerkast som kommer i den andra omgången 55-98 meter det. Tässä Pyry Niskala hänen toinen heittonsa ja se oikeuttaa voittoon 55-98 och snabbt över till Jennifer Söderlund i damtävlingen slutligen sjätte. Och här har vi Heidi Schmidt från Sverige. Hennes fjärde kast 53 meter jämnt kommer det att mäta. Ruotsin Heidi Schmidt, hänen neljäs heittonsa, joka on tasan 53 metriä. Vielä uudelleen Tanja Komulainen ja nyt vuorossa hänen neljäs heittonsa 49-16. Hän siis lopputuloksissa toinen. Vi går över till 60 meter för damer. Det första heatet, de två bästa går vidare till final och ytterligare två på basen av tiderna. Banordningen från innerbanan: Anna Pajunen, Evelina Nilsson, Jonna Alkula, Felicia Eers. Ratajärjestys siis Anna Pajunen, sitten kakkosradalla Evelina Nilsson Ruotsista, Jonna Alkula kolmannella radalla ja neljännellä radalla Felicia Eers. Och det är jämnt från start, men slutligen blir det Evelina Nilsson som är snabbast. Evelina Nilsson tämän erän nopein ja kuten näette 7.85 voittoaika. Det andra heatet från innerbanan: Nathalie Nystrand, Aurora Troberg, Anna Julin. Och så här är det jämnt och det är Anna Julin på den yttersta banan som far iväg med segern. Anna Julin uloimmalta radalta vie voiton 7.86, siis vain sadasosan heikompi kuin Evelina Nilsson. Tillbaka till diskuskastningen. Här har vi Hanna Rintamäki i turen. Hanna Rintamäki IF5 och det är hennes sjätte kast 44-63 och det berättigar i slutprotokollet till en fjärde plats. Och sen dagens segrare, kiekonheiton voittaja Hanna Schmidt Ruotsista, 54-71 i den sista omgången. Och här ser ni också resultaten i herrarnas diskustävling. Siinä olivat myöskin miesten kiekonheiton tulokset. Vi går över till gångtävlingen för damer 3000 meter, för herrar 5000 meter. Kävelykilpailussa naisilla matkana 3000 metriä, miehillä 5000 metriä. I ledningen var här Mikaela Lövbacka som jagade en god tid och strax bakom sig hade hon Vera Rauhala likaså från VIS. Också Rasmus Lang som ledde herrtävlingen ligger här i kölvattnet bakom Mikaela Lövbacka. Här inleds det sista varvet och Mikaela Lövbacka har alltså ryckt ifrån ordentligt, men unga Vera Rauhala gör en prydlig insats också hon. Mikaela Lövbacka
naisten kilpailussa selkeästi kärjessä, mutta Veera Rauhala, joka myöskin edustaa VIS yhtä lailla kuin Mikaela Lövbacka, tekee tässä hyvää tulosta ja hyvää kävelyä. 200 meter återstår och då är det slutspurten som återstår för segraren Mikaela Lövbacka. Parisataa metriä vielä maaliin Mikaela Lövbackalla ja näin sitten maalisuora ja viimeinen rypistys. Rasmus Lang siinä vielä kannassa. Vi har alltså Rasmus Lang där som har ytterligare 2000 meter kvar att gå strax bakom Mikaela Lövbacka. Och sluttiden på 3000 meter för Mikaela Lövbacka. Den är 14:31 och 63 och här kommer tvåan i tävlingen Veera Rauhala som gör en prydlig tid också, hon galant under 15 minuter 14:56.94. Naisten kävelykilpailun kakkonen Veera Rauhala VIS 14:56.94. Damernas starttävling i turen Vilma Murto som för en vecka sedan hoppade 4:31, nytt rekord alltså. Nu inleder hon på 4:10. Hon har rivit en gång, hennes andra försök kommer här. Och hon klarar alltså 4:10 och är med i leken fortfarande. Vilma Murto klarade sen inte 4:20. Nu i tur Angelina Chukrashnova som har inlett här på 4:40. Klarade på första försöket 4:50 lika så. Och nu ribban på 4:60. Angelina Chukrashnova on vuorossa seipäässä, jossa Vilma Murto jäi 4:10. Chukrashnova 4:40 ensimmäisellään, 4:50 yhtä lailla. Ja nyt riman korkeus 4:60. Ja Chukrashnova ylittää tuon korkeuden. I herrtävlingen Rasmus Lang VIS ut på det sista varvet och klockan antyder att det har gått rätt så bra också för Rasmus Lang. Viimeisellä kierroksella miesten kilpailun ykkönen Rasmus Lang järjestävästä seurasta VIS:stä. Ja näin hän maali suoralle ja loppuaika himpun verran yli 24 minuuttia. 24, 10 ja 21 tulee olemaan hänen loppuaikansa. Sluttiden för Rasmus Lang den blir alltså 24, 10 och 21. Då ska vi gå över till 400 meter för damer. Det första heatet med Emilia Borgmästars på den andra banan och Mette Paavolainen på den tredje banan. Bägge representerar IK Falken. Naisten 400 metriä ja ensimmäisessä erässä kaksi Falkenin juoksijaa. Emilia Borgmästars kakkosradalla ja ulompana sitten Mette Paavolainen. Aika lailla tasainen alku ja Paavolainen ehkä hiukan nopeampi tässä sitten kun tullaan takasuoralle. Det är alltså Mette Paavolainen som i de röda byxorna ligger längre ut och det är hon som nog håller tempot här och drar smått ifrån. Ja kun tullaan loppusuoralle
Siellä on Mette Paavolainen hienoisessa johtoasemassa. Muutama metri erottaa nämä kaksi juoksijaa. Paavolainen tulee maaliin ykkösenä. Det är alltså Mette Paavolainen som löper i mål som etta i det här första heatet. Och tiden blir 56.54. Emilia Borgmästars 58.43. Siinä loppuajat. Toinen erä, det andra heatet. Sisäradalta från innerbanan Elisa Räsänen Esbo IF, Felicia Åbacka IF4, Elin Moraiti Ruotsi Sverige, Hilla Uusimäki kenttäurheilijat 58. Och starten är väldigt jämn här. Det är kanske Elin Moraiti från Sverige i den vita tröjan som håller ledningen. Ruotsalainen Moraiti valkoisessa paidassaan on hienoisesti kärjessä, mutta sitten tulee Hilla Uusimäki ulkoradalta varsin vahvasti ja vie tässä voiton. Det är alltså Hilla Uusimäki på den yttersta banan som tar segern före Felicia Åbacka som spurtar väl och kommer i mål som tvåa. Elin Moraiti trea och Elisa Räsänen fjärde. Siinä loppuajat ja loppusijoitukset tässä erässä. Herrar 400 meter, 400 metriä miehet ja ensimmäinen erä. Ratajärjestys sisäradalta från innerbanan Kristoffer Envall IK Falken, Emeli Välimäki Norrmarkun Nopsa, Mauri Syri Gamla Karleby IF. Tasaisten lähdetään matkaan ennen kaikkea. Siinä Envall ja Välimäki vetävät aika lailla samaa vauhtia. Väldigt jämnt mellan Envall på den innersta banan och Emeli Välimäki. Och samma gäller hela loppet ut. Sida vid sida på målrakan kommer de två aivan rintarinnan sitten kohti maalia. Ja kyseessä on varsin tasainen juoksu loppuun asti, jossa Kristoffer Envall kuitenkin on himpun verran nopeampi 49.09, Välimäki 49.19. Och då ska vi gå över till längdtävlingen, pituuskilpailuun, ja siinä on Janne Etelämäki vuorossa Kuortaneen kunto ja hänen ensimmäinen hyppynsä 6.92. Janne Etelämäki. Hit nummer 2 på 400 meter, banordningen 400 metriä ja toinen erä ratajärjestys. Sisäradalta från innerbanan Andreas Movin Ruotsi Sverige, Filip Johansson Gamla Karleby IF, Marcus Johansson Ruotsi Sverige, Erik Hermelin Ruotsi Sverige. Och här kommer man igång väldigt jämnt, ser det ut. Johansson Sverige, Hermelin också han från Sverige. Ja näin siis tuossa mukana myöskin raidallisessa puserossaan Filip Johansson muutama vuosi sitten vielä keskittyi jalkapalloon, vaihtoi sitten yleisurheiluun ja nyt tekemässä hyvää tulosta ja pikkuhiljaa tuonne alle 50 sekunnin toivottavasti kenties jo tänään. Vi har alltså löparna på väg till upploppet här. Filip Johansson kämpar här hårt, framförallt mot Marcus Johansson och Andreas Movin på varsin sida om sig. Och det är Filip Johansson som kommer till seger på 50.05. Marcus Johansson blir 2, 50.18 och Andreas Movin 50.33. Ja sitten Ezekiel Evulo.
Iso-Britannia ja hänen ensimmäinen hyppynsä yhtä lailla. Ja tämä on pitkä pomppu 7.41. Vi har alltså sett 7.41 av Evulo. Sitten Elmo Savola, Lappajärven Veikot ja hänen ensimmäinen hyppynsä 6.49. Vi går över till finalen på 60 meter för damer. Naisten 60 metrin loppukilpailu. Ratajärjestys, banordningen i finalen. Anna Pajunen, IF Åsarna, Nathalie Nystrand, IF Fyren, Evelina Nilsson, Ruotsi, Sverige, Anna Julin, IF Nykarlebyneiden, Jonna Alkula, Ilmajoen kisailijat. Alkuerissä nopeimmat siis Evelina Nilsson ja Anna Julin. De snabbaste i försöken Evelina Nilsson och Anna Julin. Och här kommer man och det är Anna Julin som är snabbast och tar segern. Anna Julin etta med tiden 7.79. Evelina Nilsson förlorar med 1/70 7.80. Erittäin tasaista siis 7.79 voittajalle. Miesten 60 metriä ja loppukilpailu. No niin, tässä sitten ensin pituushyppyä Janne Etelämäki ja hänen taitapa olla 4. hyppy 7.06. Janne Etelämäki, kuortaneen kunto. Och då över till 60 meter, näin sitten 60 metriä miehet loppukilpailu. Ratajärjestys banordningen Antonio Infantino, Iso-Britannia, Storbritannien, Samuli Samuelsson, ikaalisten urheilijat, Erik Hagberg, Ruotsi, Sweden, Sverige, Confident Lawson, Iso-Britannia, Storbritannien, Odain Rose, Ruotsi, Sverige ja uloimpana Luke Fagan, Iso-Britannia, Storbritannien på den yttersta banan. Och då blir det, ja, han tappar balansen lite på innerbanan, Antonia Infantino, och det blir ett nytt försök. Han får grönt kort och får alltså fortsätta. Näin siinä tasapaino pettää jollain lailla ja Antonio Infantino saa vihreän kortin ja voi edelleen olla mukana tässä loppukilpailussa. Infantino, Samuelsson, Hagberg, Lawson, Rose, Fagan. Snabbast i försöken var alltså Erik Hagberg 6.74, Luke Fagan 6.78. Alkuerien nopein Erik Hagberg, joka on siis kolmosradalla, 6.74, Luke Fagan 6.78. Och så kommer man då äntligen iväg. Det är jämnt så det förslår också här. Erittäin tasainen juoksu ja ennen kaikkea siinä Odain Rose ja Erik Hagberg ovat niin lähellä toisiaan kuin olla voi. 0,02 sekuntia erottaa nämä kaksi juoksijaa. Voiko tasaisempaa olla? Tuskinpa vain. Takaisin pituushyppykilpailuun ja tässä sitten viimeinen hyppykierros Ezekiel Evulo, Iso-Britannia ja hänen viimeinen hyppynsä 7.38, hänen ensimmäinen hyppynsä kuitenkin 7.41, joka oikeutti ykkössijaan. Ezekiel Evulo här 7.38 i den sista hoppomgången, men 7.41 i den första omgången räckte till seger för britten. 7.38. En tävling som många såg fram emot var 3000 meter för damer med bland andra Sandra Eriksson, Camilla Rickardsson, Oona Kettunen, Sara Kuivisto, Heidi Eriksson på startlinjen. Och här kommer man iväg och det är Sandra Eriksson som rusar iväg direkt från startskottet och drar ifrån.
Näin heti, kun juostu vajaat 100 metriä, siellä Sandra Eriksson karkaa muilta. Oona Kettunen tässä vaiheessa kakkosena, Camilla Rickardsson on kolmantena ja sitten Heidi Eriksson, Sara Kuivisto ja Nina Chydenius. Förkrossande jämfört med de övriga hur Sandra Eriksson sticker iväg här. Efter 200 meter är hon redan 15 meter ifrån det övriga gardet. Och det första varvet går på cirka 70 sekunder. Ensimmäinen kierros noin 70 sekuntia. Sandra Eriksson säger att hon har fått träna väldigt bra och att känslan är ungefär den rätta. Fortfarande alltså Eriksson i ledningen före Camilla Rickardsson, Oona Kettunen, Heidi Eriksson, Sara Kuivisto och sen Nina Chydenius. Järjestys edelleen siis sama kuin ensimmäisen kierroksen jälkeen, eli Sandra Eriksson kirkkaasti kärjessä ja sitten Camilla Rickardsson ja Oona Kettunen yhdessä siinä ja Sara Kuivisto, Heidi Eriksson ja Nina Chydenius sitten siinä seuraavassa ryhmässä. Och då ska vi få en indikation på hur fort det går. Mellantiden efter löpta 1000 meter kommer här i slutet av målrakan. Ensimmäisen kilometrin väliaika aivan tuossa tuokiossa. Eriksson ylhäisessä yksinäisyydessään ja 2.58 on väliaika, eli varsin reippaasti tässä soolojuoksussa Sandra Eriksson painelee. Det är alltså 2.58 som klockas efter den första 1000 metern och det betyder det att Sandra Eriksson håller ett ordentligt och högt tempo. Och den andra kilometern går i stort sett i samma tempo och det betyder att fortfarande håller Sandra Eriksson på att komma dit i närheten av 9 minuter. Lähelle 9 minuutin loppuaikaa tässä Sandra Eriksson vielä painelee ja viimeisellä kierroksella tuo on melkein mahdollista. Toki hänen pitäisi lentää, jotta alittaisi tuon 9 minuutin rajan, mutta varsin hyvään aikaan hän juoksee tässä soolojuoksussaan. Det är det sista varvet som pågår och mellantiderna har indikerat att det ska gå aningen över 9 minuter för Sandra Eriksson. Och här bjuder hon på en prydlig slutspurt, löper i mål och klockan den stannar på 9.04.71. Camilla Rickardsson har gjort ett mycket strångt avslutningsvarv och drar ifrån Oona Kettunen. Camilla Rickardsson i mål på 9.18.26. Ja Oona Kettunen, hänen loppuaikansa 9.23.90, Rickardsson 9.18.26. Ja sitten Sara Kuivisto, Porvoon urheilijat seuraavana maaliin 9.32.60. Siinä loppuajat. Till höjdtävlingen där ribban nu ligger på 2.04. Rickard Östman i tur att hoppa och det är hans andra försök på den här höjden. Krävs inga kommentarer. 2.04
ja hänen toinen yrityksensä. Ja heti perään sitten rima 2.07. Vi fortsätter med ribban på 2.07. 2 gånger har Östman rivit, nu tredje försöket. Kolmas yritys 2.07 ja kirkkaasti yli. Då går vi över till herrar 3000 meter med hela 19 deltagare. Miehet 3000 metriä ja kaiken kaikkiaan 19 kilpailijaa mukana. Kärkeen säntää Anders Lindahl i flanken. Det är alltså han som tar ledningen här och han ska hålla ett tempo som ska ge en bra sluttid för löparna här. På andra plats just nu Robin Rolén nummer 2. Han kommer från Sverige och sen Riku Marttinen nummer 8, Arttu Vattilainen nummer 4. Järjestys siis tuolla Anders Lindahlin perässä. Ja sitten Seiväs ja Chang Wei 5.25 on riman korkeudessa ja tyylikkäästi kiinalainen selvittää tuon korkeuden. Det är alltså fortfarande Lindahl som leder före Robin Rolén och Riku Marttinen. Sen har vi Arttu Vattulainen där och likaså Ville Heikkilä. Vattulainen löper för Joensuu Kata ja Ville Heikkilä Lammin Säkiä. Riku Marttinen, Mikkel Niit, Otto Luokkalahti, Jani Ylisaukko, Oja, Vilho Luokkalahti, Jan Kaas, Antti Jaamäki. Anders Lindahl siis kärjessä. Paremminkin ehkä mailerina tuttu, mutta juoksee myöskin muita matkoja. 19 deltagare alltså med på 3000 meter. I stavtävlingen sedan Mareks Arents från Lettland, ribban fortfarande på 5.25. Latvialainen Mareks Arents selvittää 5.25 ensimmäisellään. På 3000 meter inga förändringar, det är fortfarande Anders Lindahl som håller tempot uppe. Eli Lindahl edelleen kärjessä tuossa 3000 metrin juoksussa. Ja sitten ruotsalainen Rolén ja Riku Marttinen, Lahden ahkeran juoksija. Numero 4 on siis Arttu Vattulainen. Numero 1, nummer 1, David Nilsson, Ruotsi, Sverige. Och sen till stavtävlingen Yang Sheng Wang, Kiina. Hänen toinen yrityksensä, ensimmäinen yritys, hän pudottaa 5.25. Ja hän on siis hypännyt 5.80. Kinesen Yang Sheng Wang som rev här på 5.25, han har ett personbästa på 5.80. Då är det fortfarande Lindahl som är i ledningen, Lindahl siis kärjessä, mutta nyt kakkoseksi on noussut kilpailija numero 4, Arttu Vattulainen. Ja Riku Marttinen puolestaan sitten kolmanneksi ja näin Rolén, joka on tuossa keikkunut kakkosena, hän tässä vaiheessa 4. Ja sieltä tulee sitten myöskin David Nilsson numero 1. David Nilsson från Sverige har alltså startnummer 1. I stavtävlingen ligger ribban nu på 5.55 och i tur att försöka är Mareks Arents. Riman korkeus 5.55 ja tässä Mareks Arents, mutta ei onnistu ja näin hän pudottaa. On siis selvittänyt ensimmäisellään 50, 5.25, 5.35 ja 5.45, mutta nyt pudotus 5.55.
3000 metrin juoksussa edelleen Anders Lindahl kärjessä ja siellä on Arttu Vattulainen kakkosena, Riku Marttinen kolmantena, David Nilsson neljäntenä ja Panu Jantunen, Parikkalan urheilija tässä vaiheessa seuraavana sitten. Näin on Anders Lindahl siirtynyt radan sivuun ja Riku Marttinen puolestaan kärkipaikalla. Riku Marttinen har tagit ledningen i 3000 metersloppet och han drar ifrån. Men så kommer där också starkt nummer 2 Robin Rolén från Sverige som tar upp jakten. Siellä on siis kakkosena tässä vaiheessa numerolla 2 Robin Rolén Ruotsista ja tulee tuohon Riku Marttisen kantaan. Ja viimeinen 200 metriä alkamassa, de sista 200 metrarna kvar att löpa. Marttinen före Rolén. Varsin kovaa tässä sitten pyristellään, kun tullaan maalisuoralle ja nyt sitten avaa kaikki pellit sieltä ruotsalainen Robin Rolén. Riku Marttinen kuitenkin vastaa ja Marttinen pitää tuon kärkipaikan. Vi har alltså Riku Marttinen håller ledningen och kommer i mål som etta före Robin Rolén. Arttu Vattulainen on kolmas, Ville Heikkilä neljäs, David Nilsson viides ja kuudentena Panu Jantunen. Lasse Suompää, Antti Ihamäki kommer i mål här på de följande placeringarna och sen blir det Tapani Kärjä från Kalajoen Junkarit. Ja siinä sitten juoksijoita maaliin. Seuraavana saapuu numero 12 Same Joakim Preskelin, numero 16-16 Ilmo Loukkalahti ja sitten GF:n juoksija, mutta nähdäkseni oli Jaan Kaas, numero 13 Svensson, Jani Irisaukko-Oja. Och sen Marek Arends från Lettland, ribban fortfarande på 5.55. Rima siis edelleen viidessä Arends. Då ligger ribban på 5.65 och det är Chang Wei som ska försöka för tredje gången. Klarade 5.45 på sitt första försök, river 3 gånger på 5.65 och här är slutresultaten delad seger alltså. Voitto jaettiin seipäässä 5-4-5 riitti voittoon. Sitten 800 metriä ensimmäinen erä, 800 meter det första heatet. Och hela 9 löpare med i det här heatet på 4 banor. I ledningen kärjessä Ville Borgmästars tässä 9 juoksijan ryhmässä. Ville Borgmästars on kärjessä ja sitten siinä on Markus Jokinen tässä vaiheessa kakkosena, Alex Rauhala kolmantena. Ville Borgmästars i ledningen före Markus Jokinen och den unga VIS-löparen Alex Rauhala. Neljäntenä tässä vaiheessa on Mikko Raittinen, Kurikan Ryhti. Och då har Ville Borgmästars gjort sitt och det är Markus Jokinen som håller ledningen men inte länge för här kommer sen Alex Rauhala och tar ledarpositionen. Järjestävän seuran VS:n
Alex Rauhala kärkeen ja siinä tulee sitten Mikko Raittinen heti kantaan ja 150 metriä vielä maaliin matkaa. Ja muistettakoon, että tässä on nimenomaan Alex Rauhala hakemassa omaa ennätystä, on juossit 1.58.73 och nu kommer Alex Rauhala i mål och han putsar sitt rekord galant. Han kommer i mål på tiden 1.55.43. Rauhala oma ennätys 1.55.43. Mikko Raittinen 1.55.77. Sitten Janne Hautala, Markus Jokinen, Jesper Bengts seuraavina. Nyt strålande personligt rekord alltså för Alex Rauhala. Det andra hitet, toinen erä, siis edelleen 800 metriä, fortfarande 800 meter. Näin päästään matkaan i alltså det andra hitet på 800 meter. Och det är den amerikanska löparen Benjamin Mullen som tar ledningen. Amerikkalainen Benjamin Mullen ottaa kärkipaikan. Seuraavana sitten siinä taitaa olla Paul Arendts. Här går det undan. 26 sekunder på 200 meter. Ensimmäiset 200 metriä väliaika epävirallisesti toki, mutta kuitenkin 26 sekuntia. Ja siellä on edelleen Mullen kärjessä. Sitten heti perässä on Jan van den Broek, kotimaa Belgia, ja Paul Arendts Latviasta. Och då är det är helt klart att det är Paul Arendts som försöker rymma från de övriga. Paul Arendts, kotimaa Latvia, ja 600 metriä väliaika 1.20. 1.20 on väliaika, kun juostu 600 metriä. Ja siellä on Arendts kärjessä, mutta sitten tulee varsin vahvasti, erittäin vahvasti tulee belgialainen Jan van den Broek. Belgian van den Broek kommer alltså här starkt på upploppet och pressar sig förbi. Och till en seger i det här hitet Ville Lampinen, kenttäurheilijat 58 kakkoseksi ja sitten Arendts ja Tuomo Salonen Espoon Tapiot neljäntenä. Segertiden 1.49 blankt, Ville Lampinen 1.49.92. Då riktar vi våra blickar också till damernas tresteg där Kristina Mäkelä inleder på ett ypperligt sätt 13.99 i första hoppomgången. Kristina Mäkelä, Orimattila Jymy ja ensimmäinen hyppy 13.99. Laura Samuel, Iso-Britannia, Storbritannien i turen steg över i första omgången och röd flagg också nu i den andra hoppomgången. Så går vi över till 800 meter, naiset 800 metriä. Kommer iväg här och det är jämnt i början, men det visar sig att Anastasia Kachuk från Ukraina rycker ifrån i högt tempo från start och drar ifrån. Hon får en lucka på 5 meter och sen är det Mette Paavolainen som ligger tvåa för närvarande. Anastasia Kachuk väliaika 200 metrin juoksun jälkeen 28 sekuntia ja eroa on jo Mette Paavolaiseen, joka on siinä toisena on vajaat 10 metriä. Knappt 10 meter alltså, och Anastasia Kachuk gör en strong inledning här.
Jolanda Ngrave från Sverige ligger för närvarande 3. Och så kommer där längst ut Senita Eriksson och Karin Storbacka. Näin Kachuk toiselle ja viimeiselle kierrokselle. Ruotsalainen Grambe on edelleen kakkosena ja sitten suomalaisjuoksijat heti siinä perässä. 2.08.37 är Anastasia Kachuks personliga rekord, det vill säga en högklassig löpare har vi här på banan. Och då är det Senita Eriksson som ligger 2 för närvarande, Karin Storbacka i 3. Eli siellä on Falkenin juoksijat Senita Eriksson tässä vaiheessa 2. ja Karin Storbacka 3. Kun reilu 100 metriä maaliin, Kachuk omassa ylhäisessä yksinäisyydessään kuitenkin voittajana maaliin. Anastasia Kachuk kommer i mål som 1. och sen är det ursinnig kamp mellan Karin Storbacka och Senita Eriksson. Karin Storbacka snäppet före och blir 2. och Senita Eriksson 3. Ida Holm är 4 i tävlingen. Kachuk 2.04.82 och Storbacka bara 10-delen före Senita Eriksson. Vi går över till 3-stegstävlingen igen. Sanna Nygård inledde med övertramp. Här nu i den andra hoppomgången går det ordentligt över 13 meter. Det blir 13.25 i den andra hoppomgången. Sen Anna Pajunen, IF Åsarna, inledde med 11.91 andra omgången nu och 11.85. Kristiina Mäkelä vuorossa. Hän hypännyt 13.99. 13.99. Ja nyt sitten mittamiehet töihin. Kristiina Mäkelä som har gjort en väldigt bra tävling här. Och nu i den tredje omgången så smäller det till ordentligt. 3. hyppykierros ja nyt tulee komea tulos. 14.20, uusi Suomen ennätys, nimenomaan halli sellainen. Nyt inomhusrekord för Kristiina Mäkelä 14.20. Så går vi över till 200 meter och banordningen här. Från innerbanan 200 metriä ratajärjestys. Amanda Lindahl, Vasa IS, Nathalie Nystrand, IF4, Isabel Eriksson, Sverige, Ruotsi, Anna Julin, IF Nykarleby Neiden. Anna Julin som redan tidigare vann 60 meter här och då kommer hon på ytterbanan väldigt starkt här och har en rätt så klar ledning. Anna Julin, IF Nykarleby Neiden, drar ifrån Isabel Eriksson, den som svarar bäst, men ändå ett par meter, 3 meter efter. Anna Julin i mål som segrare 25-26 före Isabel Eriksson 25-90. Sandra Eriksson voitti, hänen voittoaikansa on 9.04.71. Minun siirrostus jojen. Camilla Rickardsson glad och nöjd efter ett bra lopp på 3000 meter. Nu 200 meter herrar, 200 metriä miehet, ensimmäinen erä, 3 juoksijaa. Kakkosradalla Chela Changala, Turun Urheiluliitto, Samuli Samuelsen, Ikaalisten urheilijat ja ulkoradalla sitten Ville Vendelin, Turun Urheiluliitto. Varsin tasaisesti siinä tulevat sitten Samuelson ja Vendelin. Samuli Samuelson tuossa keskellä on himpun verran edellä ja vetää tässä pidemmän korren. Samuli Samuelson, Ikaalisten urheilijat 21.86.
Samalla siinä sitten Santa Matule Latviasta ja tuo taisi olla yliastuttu. Hänen paras tuloksensa 12.68. Sitten Sanna Nygård i tur att hoppa nu. Alltså Sanna Nygård, det är sista hoppomgången och hennes bästa så här långt är 13.33. Nu Sanna Nygård, sjätte hoppomgången, tänjer på ordentligt och gör sitt bästa hopp i den här tävlingen. Sanna Nygård, 6. hyppykierros ja hänen parhaansa tässä kilpailussa. 13.41, 13.41, mutta komeasti Suomen ennätys Kristiina Mäkelä 14.20. 200 meter herrar och heat nummer 2. Banordningen här från andra banan. 200 metriä ja toinen erä. Kakkosradalta Confidence Lawson, Iso-Britannia, Storbritannien, Jonathan Åstrand, IF Kraft, Antonio Infantino, Storbritannien, Iso-Britannia. Erittäin hyvä lähtö Antonio Infantino ulkoradalta ja hän hienoisessa johdossa. Först på upploppet kommer här Antonio Infantino och det är också han som från ytterbanan kommer till seger. Jonathan Åstrand 2 och Confidence Lawson 3, sluttiden 21.02. Och det var dagens sista final och det är dags att säga tack för den här gången. Lycka till alla idrottare såväl inomhus som när utomhussäsongen börjar. Kiitokset kaikille urheilijoille ja onnea matkaan kun hallisesonki jatkuu ja ennen kaikkea sitten kun kesällä liikutaan ulkoradoilla. Kiitoksia.